Allsvenskans Kalmar ska möta alltså IFK Göteborg. Och Sebastian Eriksson saknas fortfarande för skadan han fick i Halmstad. Tobias Sana ersätter i truppen. Hannes Stiller tar Sebastian Erikssons plats i offensiv mitt. Notera att Elmar Bjarnarsson tar Thomas Olssons plats på defensiva mittfältet. Och Erik Lund på vänsterbacken. Hjalmar Jonsson börjar på bänken. Och vi frågade Jonas Olsson. Två ganska tunga bortaförluster nu tillbaka på hemmaarenan. Säkert revanschugna, men hur fräscha är IFK Göteborg? Vi är väldigt fräscha. Vi har tränat ganska hårt för att ha den här belastningen som vi har nu. Så att, det är skönt att igen, vi är väldigt revanschugna efter senast mot Alkmaar. Så att, det är skönt att det är match igen. Ni gör ju en utmärkt hemmamatch mot Halmstad. Nere på deras arena går det mycket sämre. Varför blir det så, Jonas? Så mycket sämre är det egentligen. Vi har lite flyt här på hemmaplan och mål och får lite tryck på Halmstad. Borta är en ganska jämn match där de gör mål på en fast situation. Så att prestationerna i sig skiljer inte så där jättemycket. Jag tycker att vi gör en ganska bra prestation borta mot Alkmaar också. Så att det är bara att släppa det här. Hussein jagar Asinovic, stressar honom lite som får vissa problem. Löser det ju ändå, men var nära att Silakovic kunde fånga upp den bollen. Och så Kalmar kontring, här kommer omställning. Santos, Mendes. Det är farligt, det är mycket farligt. Och det är räddning där borta vid stolpen, kommer Lund och gör hörna av det. Nästan bara Kalmar, första 10 minuterna. Nu var Göteborg då sin första hörna. Mycket tack vare Anna Björnarsson, islänningen. Stefan Silakovic. Bra slagen hörna, det är farligt och det är mål! Och det är Hannes Stiller och det är 1-0 Göteborg på, ja, egentligen IFKs första chans. Och då sitter den. Hannes Stiller som ju alltid är farlig in i straffområdet. Han nickar in 1-0 till IFK Göteborg på en utmärkt slagen hörna av Stefan Silakovic. Men var fanns Kalmar försvaret? Han gör sitt första mål den här säsongen också då, Hannes Stiller. Han som var så lyckad när han kom mitt under säsongen i fjol från Kviding i divisionen i Superettan. Det då 6 mål på 15 matcher. Har ju varit skadedrabbad. En problem för Asinovic. Hela vägen och Sandberg får problem. Titta på Sandberg, jätteproblem! Och han räddar! Men oj, vilken studs det blev! Och det hade varit Zlatan Asinovic som hade gjort det i målet. Målvakten i Kalmar. Titta här på galet. Man måste ju säga att Sandberg gör en bra räddning på sitt eget misstag. För det får man nog ändå säga. Israelsson nickar ner snyggt. Olander. Och han sätts en boll mot Mendes. Mendes är fri mot Sandberg. Och ni ser, Mendes försöker lobba, men Sandberg är 1,91 lång. Tar ju bollen, samtidigt som avslutet då har mycket mer att önska såklart. Det blir ju knappt någon lobb av det där. 29 år gammal. Kommer Mendes och får ju bara halvträff. Santos, och titta vilka lägen för Kalmar. Men avsluten har ju mycket mer att önska. Santos får ingen riktig träff på nicken heller. Det är rakt i händerna på Sandberg. Silakovic med en boll mot Hussein. Han är onside, han viker inåt. Stefan Larsson. Och Hussein kommer förbi. 2 och 3 och 2-0. Tobias Hussein show på Gamla Ullevi. Det är 2-0. 33:e matchminuten. Tobias Husseins fjärde mål den här säsongen. Ett första läge där det är misstänkt offside på Silakovic. Men ingen flagga kommer. Där stod ju linjemannen väldigt nära. Titta här igen. Ja, misstänkt offside på Hussein ska jag ju naturligtvis säga. Och där har vi det kliniska avslutet av Tobias Hussein med vänstern. Först förbi Stefan Larsson. Och så även Jocke Lantz. Och så förbi Asinovic. Enligt skolboken för en målskytt. Väldigt vackert mål.
Jakob Johansson tittar upp och lägger väl mot, ja det blir Selaković, och så fyller Adam Johansson på. Mendes är där, Selaković fintar bort Mendes. Inlägget är ju bra till Hussein, och det är mål igen! Det är mål igen, det är 3-0. Och matchen rinner Kalmar ur händerna i de här minuterna. Tobias Hussein, 2 mål här nu inom loppet av 4 minuter. Och det är ett klassmål. Nicken är ju svår. Men ändå får han in den perfekt där nere vid stolpen. Selaković. Det är en väldigt bra aktion. Så såg det ut mycket förra säsongen. Och samarbetet börjar komma igång igen. Selaković precis inlägg till Hussein. Smyger upp där och kommer perfekt till bollen. En svår bemästrad sen. Förra årets skyttekung Tobias Hussein. 2 viktiga mål på ungefär 2 minuter, Tobias, och 3-0 till er. Det här ser ganska bra ut. Ja, det är det, men det är 45 minuter kvar. Kan vi ju 3 så kan de säkert också göra det om vi släpper av för mycket. Så vi ska köra vidare. Jag tänkte precis komma till det, Tobias, att ni släpper till en hel del chanser. Det är tur då att ni där framme är effektiva. Ja. Nu har de fått sina chanser, så att, nu ska vi försöka se till att det inte blir så många fler. Och för egen del, Tobias, så kan jag tänka mig alla som håller på IFK Göteborg, alltså, de ser du håller. Hur känns det i kroppen nu match efter match här? Ja, det är klart att man har varit borta 6-7 veckor innan. Då. Det är klart att nu när matchen har kommit tätt så känns det lite mot slutet av halvlekarna. Men det är bara att byta ihop och köra nu. Det finns inget annat att göra. Tack så mycket, Tobias. Lycka till. Jan Larsson, så löper Hussein. Så tar han förbi Stefan Larsson med snabbt ryck. Här kommer ett snett inlägg. Inlägg snett in och bakåt, ska jag säga. Selaković skott. Retur. Stiller. I räddning Asinović. Meddelat IFK Göteborg aviserar att man ska sätta in Falseta. Som tittar vi först här på Johan Bertilsson. Som lägger en bra boll mot Mendes. Snett inåt och här borta. Ja, där är det mål. Kalmar får en reducering. Och titta. Douglas Vieira. Där kommer du se en tillslag strax utanför. Och där stod dessutom Joakim Lantz nere vid stolproten. Ganska bra kontroll på det. Det vore ju jätteroligt om flera svenska lag kunde gå vidare. Elfsborg ser ut att klara det. Nu tittar vi först på Vieira som tar så här. Santos är det. När han samtidigt får ganska ont. Aj, aj, aj. Hoppas verkligen inte någonting händer med Santos. Absolut sista minuten. Hansson har blåst av. IFK Göteborg har besegrat Kalmar FF. 3-0 efter första. Kalmar vinner andra halvlek med 1-0 i mål. Via då Douglas Vieiras reducering. Men det blir inget mer för något av lagen. Och slutar alltså 3-1. Göteborg tar sin fjärde hemmaseger på 9 matcher. Och avancerar i tabellen. Tack för detta. Det är ju målen det handlar om, och de gör Göteborg. Man gör 3 och Kalmar gör 1. Och här tackar hemmalaget av sina supporters. Och det är ju naturligtvis ömsesidig kärlek. Supporterna tackar av spelarna. Som alltid när Göteborg har vunnit så är det bra tryck på arenan, men en lite märklig match där Göteborg inte ska be om ursäkt för segern, men Henrik Rydström 0-3 paus redan, kändes lite konstigt. Ja, ser man till spelet och matchbilden så kändes det väl gravt orättvist, kan man säga. Lite som Fredskans i första matchen i våras. Jag tänkte komma till den, för den matchen också speglar väl inte helt resultatet matchbilden. Nej, sen vet vi om att de sysslar inte med så mycket annat än att försöka spela loss Hussein, men vi klarar inte av det i första halvlek. Och nu ska vi tala med förmodligen en mycket lycklig blåvittränare, Stefan Rehn. Ni hade marginalerna med er idag och det funkade. Ja, det kan man lugnt säga. Vi kan göra 3 mål i första halvlek. Det är för mig en gåta, men ska vara helt ärlig. Det kändes som att Rehn satt kvar lite i benen hos oss. Det var lite... Det var lite tunga ben idag. Men vi gör 3 mål framåt. Vi är väldigt glada för de här 3 poängen. Och tackar Marcus Sandberg för en väldigt bra match också.
Ja, det är kul. I andra halvlek försökte vi stänga matchen så gott det gick. Där Kammar fick några chanser, men väldigt, väldigt nöjd med 3 poäng.